Ja, hej. Och The Hype känns som. För er som inte känner till det så började Cobots som ett theme park projekt i första året. Så som alla theme park projekt. Det är ett tvåspelare kooperativt spel. Fokus på pussel och enkel mekanik kring att röra sig och ta sig genom banorna. Det gick rätt bra för oss på GIC. Vi vann första bästa första års och Owners Award. Vi ville ta det vidare och vi släppte det till slut den 28 oktober, precis innan GameX, som vi ställde ut på. Utöver skolan så ställde vi ut på Indiebåset på GameX, vilket var fantastiskt på alla sätt och vis. Mer om det senare. Jag kommer börja med att fokusera lite på vad vi specifikt lärde oss och sen så här till er ett och där uppe lite tips för GGC. Jag misstänker att det är det ni är sugna på att höra. Så, vad vi lärde oss, de liksom viktiga grejerna. Gruppen. Lär känna varandra. Det var viktigt för oss att lära känna varandra. Man kommer spendera väldigt mycket tid tillsammans. Och det är så här, lättare om det inte är awkward. Om man inte känner varandra liksom. Och se till att ni har samma vision. Inte bara när det gäller spelet, men också hur ni vill, var ni vill ta spelet. Vill ni släka er igenom kursen så kanske ni inte ska jobba med dem som vill vara bäst. Liksom. Oavsett så är det viktigt att alla är medvetna om var ni har varandra. För det bygger helt och hållet på hur man sätter de gemensamma målen. Och det som man sedan jobbar efter och som bör motivera en. Vår grupp blev lite så här i vår årskurs kända som de som jobbade hela tiden. Vi hade crunch på så här 16-ish timmar om dagen sista fyra veckorna på theme park. Och frågan är liksom om man verkligen behöver. Jag vill liksom prata om det för att det är någonting som har varit en ganska stor grej för oss. Och om man verkligen behöver det är alltså troligen ja. För att saker kan bli bättre och även om man borde hitta någon form av brytpunkt av vad som är rimligt för en och ens grupp så ska man inte vara rädd för att liksom, nu måste vi sitta den här helgen. Nu måste vi sitta tills vi inte kan vara vakna längre. Men även där finns det någon form av brytpunkt av när liksom produktiviteten går ner. Men det viktigaste är liksom vara be sensible, have fun. Vi hade inte klarat oss om vi inte hade haft roligt. Många av er har säkert sett oss så här flumma runt och det är liksom det som har hållit oss vid liv för att man blir galen. Och vårat liksom ja, glass onsdag är jag rekommenderar. Vårat liksom mantra som vi har eller vår underförstådda filosofi är go crazy to stay sane. Så här, varför inte jobba en dag under borden? Eller färga skäggen i fantastiska färger. Syns inte så bra, men ni förstår. Ja, mer tekniskt. Så här, grejer som vi känner att förlorade mycket tid på. Och förhoppningsvis kan ni undvika de här problemen och ta det till er. Det är många grejer som är så här triviala som man tänker, ja men det är väl klart. Och det tänkte vi också om mycket om det här. Men sen så gör man de här misstagen ändå. Därav att det tåls att upprepas. En av de viktiga sakerna är att lära sig sina verktyg, sin motor. Förstå begränsningarna och vad de är kapabla till. Fråga dig själv, finns det ett bättre system för det här? Är det värt att lägga ner tid på att skriva kod för det här? Ett bra exempel på det här är ett animationssystem som jag skrev. Tog ungefär 3 dagar för diverse grejer. Det slutade med att vi använde det. Jag trodde jag hade researchat tillräckligt. Men sen så här, lite längre fram när vi lär oss
våra verktyg mer. Unity använder vi. Så när vi liksom får mer koll på Unity så bara, oh shit, vi kunde gjort så här istället om vi bara hade varit lite mer uppmärksamma. Och då hade vi liksom sparat 2,5 dag minst. Och det är rätt mycket. I alla fall för liksom en person. Se till att alla är medvetna om pipelinen från speciellt grafiker i det här fallet. Inget illa om er, men det är viktigt att ni har koll på hela processen. Ett problem som säkert alla har stött på än, eller kommer stötta på i framtiden, är något så enkelt som sprite sheets. Det finns hur många sätt att göra som helst, men det måste vara liksom så att det passar. Och om artisterna eller grafikerna inte vet hur det måste vara så kommer det gå åt skogen i slutet. Och när man jobbar med 3D så blir det här liksom ännu värre. Det är viktigt att en liksom stol inte har 6000 triss för att det kommer ställa till det performancemässigt. Och liksom ha koll på vad som ställer till det och inte. Och angående triss då, var medvetna om begränsningarna. För att det är absolut ett misstag vi gjorde. Vi hade ingen aning innan GGC. Vi bara, nej men det här ser ju bra ut. Vi kör lite till. Och sen hade vi en, som ett exempel, en scen som hade 800 000 triss eller sånt där, 900 000. När vi borde haft runt 200-300. Vilket vi fick betala för senare när vi var tvungna att sitta och fixa performancen för att den var så horribel. Och det här är också någonting angående det här som jag sa, det är trivialt, men man kommer alltid tillbaka där, i synnerhet jag. Jag brukar försöka upphålla någon form av naming convention, men det degenererar alltid ner. Ju längre man jobbar så bara går det ut för. Ett fantastiskt exempel på det här och liksom naming convention och struktur i största allmänhet är mot slutet, om man sökte på material i vårt projekt i Unity, så fick man upp 18 stycken mappar som heter samma sak. Fullkomligt ohjälpsamt om man ska hitta något specifikt men inte vet exakt vad man söker efter. Och där är också någonting som också trivialt, men samma grej i olika filer, olika versioner. Okej, spara gamla versioner, absolut. För att förr eller senare så kommer du förstöra någonting. Och då kommer du behöva en gammal version. Men när man har flera stycken som heter snarlikt, så till slut så vet man inte vilken som man vill ha. Och ha då en konkret plan för hur man ska göra det här. Och hur man ska strukturera delade mappar och projektet. Ännu en gång, känns jag upprepar väldigt mycket, men även det är trivialt, men det är lätt att glömma. Och vi gjorde det i synnerhet. Ett fantastiskt... Ja, här är ett praktexempel på det jag pratade om med att döpa saker. Mesharna till huvudkaraktärerna. Så här, man behöver inte förstå Unity för att se problemet här, gissar jag. Green Robot, Robot Green. I don't know. Jag tror det slutar med att vi gjorde två till för att få den rätta. Det är inte så jävla bra lösning. Och som sagt, optimisering. Jösses, glöm det inte. Det gjorde vi. Och i alla framtida projekt så kommer jag sitta och bara, hur mycket påverkade FPSen i den här uppdateringen? För att vi satt där i sista sekunden. Vi hade så här en vecka till release, tror jag. Då bara, oj, performance, just det. Vi måste se till att det flyter. Och det var rätt pissigt. Innan GameX, så dagen innan GameX, så satt jag och Kent, lead programmer, så här, ja, vi måste lösa det här, för att vi kan inte presentera det här. Det ser för jävligt ut, då hade vi stått och skämts. Men då satt vi ner och det problemet som vi hade var liksom, spelarna var inte så väldigt smooth. Men, och vi lyckades lösa det som tur var. Men det viktiga är att man tar tag i det, och det var det vi gjorde. Och det är fantastiskt, annars har vi som sagt fått stå där och skämmas. Inte så kul. Och
tänk på optimisering från första dagen. Typ 6000 tris för en stol är ett kast. Ja, som producent så var jag liksom personligt ansvarig för att hålla i business och public relations, så att säga. Skriva mail i mängder. Och det är väldigt lätt att underskatta hur lång tid det tar. Det tar ofantligt mycket tid, mer tid än vad man tror. Då är det inte bara liksom så här, skriva mejlet. Då är det så här, research allting bakom och ta reda på det så man inte skriver något dumt. Och sen ska man formulera sig på ett bra sätt. Och det springer lätt iväg tidsmässigt. Och jag skötte även uppdateringar på vår IndieDB-sida. Och även det tar ofantligt mycket tid. Screenshots och fixa dem i rätt format, lägga till watermarks och allt möjligt. Alltså, det är också, det kan tänkas att det inte ska ta så lång tid, men det gör det inte om man gör två screenshots. Men gör man en uppdatering varannan dag, då springer tiden iväg, som sagt. Och håll ett öga öppet för möjligheter. Vi fick ställa ut på GameX, för det började med en random retweet på Twitter från en människa jag aldrig sett innan. Och från det så drog jag i trådar och tog kontakt med folk. Och det ledde till slut att vi fick ställa ut på GameX i Indiebåset. Vilket var rätt fantastisk möjlighet. Tillsammans med i Uppsalas bås, som vi hade en station. Och Indiebåset hade vi två stationer. Så lågt räknat så var det ungefär 1000 pers som spelade spelet. Högt räknat 2000. Så någonstans däremellan så ligger det förmodligen den riktiga siffran. Och den möjligheten hade inte kommit om jag inte hade liksom hållit koll på Twitter. Så sådana grejer är ofantligt viktiga. Och även där har man ju bundit kontakter som man kan utnyttja i framtiden förhoppningsvis. Och ha en plan för uppdateringar. Jag sa uppdatering varannan dag. Och det körde vi innan release. Och det funkade rätt bra. Vi fick mer och mer views för varje dag. Och det är ju rätt awesome. Men vi hade ingen plan. Eller jag hade ingen plan. Så efter release, som är den stora spiken där, så tog det slut på uppdateringar. Det fanns ingen mer att skriva, för jag hade bajsat ut allt i förväg. Och det är ju ganska ärligt talat menlöst att ha alla de här viewsen innan spelet går att köpa. Det hade varit mycket trevligare att ha dem efteråt. Så att folk kunde titta på en trailer och bara, oj, det här ser ju kul ut. Vi köper det för att det är billigt. Istället för att behöva vänta på det och sen glömma bort det. Som de flesta troligen gjorde. Så ha en plan. Både pre- och post-release. För just uppdateringar. Det är sannolikt något som jag kommer ta med mig till framtida projekt. Att bygga över en lång tid och ha en plan helt enkelt för efter release. Den spiken efter den här spiken, tror jag det faktiskt, den lilla, är vår patch vi gjorde. Det kan man tycka att vi borde fått lite mer uppmärksamhet för. Men nej, när man väl tappar momentumet så går det rätt snabbt neråt, känns som. Spiken efter den stora är första dagen på GameX. Jag vet faktiskt inte varför. Jag tror vi blev omnämnda någonstans. Eller att folk på GameX googlade oss. Jag vet inte. Spännande i alla fall. Va? Nintendo Boy 12. Ja, just det. Nintendo Guy 12. Ja, precis. Underbar människa. Ja, jag utlovade lite så här tips för GGC. Och jag har liksom... Jag kan påstå att jag har de rätta svaren, men liksom vår lärdom har nedkokat som ni förhoppningsvis kan tillämpa i någon mån. Som jag nämnde tidigare, grupp. Vad vill ni uppnå? Vi bestämde väldigt tidigt att vi ville göra någonting mer med vårt spel än GGC. Och liksom det var pelaren som allt vårt arbete byggde på. Om vi bara hade sagt att vi ville göra det för att göra kursen, så hade vi hade inte tagit så långt. Det hade inte blivit så bra som det blev, för att vi la helt enkelt ner väldigt mycket tid. Och om ni sätter höga mål
se till att alla är med på det. Att alla vill lägga mycket tid. Och det spelar ju in igen med det här att man ska vara på samma sida allihopa. Det tar tid, så var beredd på att lägga det. Och till er ettor, börja tidigt. Marcus kommer halshugga mig för att jag säger det här. Men börja inte för tidigt, i alla fall. Det är viktigt att ni så här hinner tillämpa det man bär sig, lär sig. Det här, alltså vi har, tvåorna har redan börjat med Big Game, så det är inte så relevant för oss. Men för ettorna, se till att prata igenom idéer tidigt, brainstorma. Och var inte rädd för att överge idéer som inte fungerar. Det är fantastiskt slöseri med tid att arbeta på en idé som känns så där, som ni känner inte kommer funka. Lägg den åt sidan. Var inte rädd för att döda era idéer. Men om ni har en bra idé, nöj er inte med den. Det som jag brukar tillämpa i alla våra designdiskussioner och konceptdiskussioner och allt möjligt inom vår grupp är: okej, vi har en bra idé, vi lägger den åt sidan och sen pratar vi om massa annat, nya idéer. Sen om den första idén är tillräckligt bra så kommer man återkomma till den. Man kommer säga, ja men det där vi pratar om, det låter ju rätt bra. Och så kommer man göra det istället om den är tillräckligt bra, annars har man hittat den bättre. Och det vill man ju liksom. Ett bra exempel på det här är vår snigelsimulator som vi gjorde på Game Jammet. Det var en idé vi hade för Cobots, på riktigt. Som vi la åt sidan, för att så här, vi tänkte, vi kommer nog på något bättre. Och det gjorde vi också. Men snigelidén var fortfarande awesome, så vi gjorde den på Game Jammet. Ja, production. Jobba. Punkt. Gör det. Det är bra. Speltesta mer än vad du behöver. Man blir väldigt lätt blind på det man gör. Och mer input desto bättre. Framförallt av lärarna. De är inte lärare utan anledning. Liksom. De kan komma med väldigt bra input och det lönar sig att fråga om hjälp och få input. Mer än vad som är liksom schemalagt på skoltid. Och skolans resurser, Håkan och Marcus och de övriga kan verkligen bistå en med allt möjligt. Finn också för en del när det behövs. Så utnyttja det. Och polish. Gör det. Man kan ha ett skitkast koncept, men ser det bra ut, funkar det och inte kraschar, så kan det bli bra ändå. Det är lite svårare tvärtom. Yes. Det var allt för det. Frågor? Yes. Det var svalt. Jag kan säga något. Ja. Ja, men satte jag i micken här. Hallå. Hej. Tja. Jag tycker det är jättebra tips och allting. Men jag känner lite för den där crunch-grejen du säger i början. Uh-huh. För även om det är skolan och allting, så ska man vara försiktig med att säga att crunch kan vara nödvändig och bra för produktionen. Ja, absolut. För det är faktiskt verkligen ett problem fortfarande i spelbranschen. Så det är fortfarande bättre att i början tänka på att planera bättre och ha ett mindre scope. Dra bort en bana istället för att cruncha. Precis. 4 timmar extra om dagen i 2 veckor. Precis. Jag vill utveckla lite mer på det. Alltså det är väldigt svårt att rekommendera och det liksom gör jag inte. Det bryter ner den. Alltså man hade ju hört om cruncha innan. Men förstod inte riktigt själv förrän man upplevde det. Det bryter ner den fysiskt och mentalt på en nivå som man inte kan föreställa sig. Men ärligt talat så jag skulle nog inte vilja utsätta mig själv för det igen på samma nivå. Men jag vill ändå säga att jag är stolt över det. Och inte över crunchen i sig, men av vad vi uppnådde. För att det var, på något sätt var det ändå värt det. Men jag kommer inte göra det igen. Liksom. Inte till den nivån i alla fall. Så okay. jag är inte förespråkare till den nivån i alla fall. Tack. Johan, där borta. Tack.
Hur svårt var det att komma in på The Shura och kunna sälja spelet på marknaden och kunna få pengar för det? Och, jag tror du hade en slide om det. Tydligen inte. Det skulle jag prata om. Det måste jag försummat. Inte så värst. Folk är alltså villiga och vilja ta tag i en. The Shura ställer inte så höga krav. Det de ställer för krav är tekniska krav, men det får man liksom lösa, för det är svårt att veta i förhand om det är något väldigt specifikt. Men spelmässigt så bryr de sig inte. Vi hade väldigt flyt med att komma i kontakt med en svensk kille som hjälpte oss otroligt mycket, och jag vet inte, det kan hända att han behandlade alla så, men han fick oss att känna oss väldigt speciella i alla fall. Han hjälpte oss otroligt och gick liksom extra längden för att liksom hjälpa oss. Och det kommer en kontakt med en sån är absolut något man ska försöka med. Om det är, prata med folk runt omkring en och liksom utnyttja andras kontakter. Till exempel, ja. Om ni ska släppa något på det sura så kan jag säga vem det är, till exempel. Men ja, för han är fantastisk. En sak till. Hur var det att jobba med Unity från att man inte använt Unity tidigare? Spännande. Som sagt, vi hade ingen aning om liksom begränsningar eller pipelinen i början. Så att det var rätt kaos. Och optimiseringsproblemen var liksom största produkten av det här. Att vi hade ett spel som till slut knappt flöt på våra datorer. Och det är så här, hur fan kom vi hit? Det var väl det största hindret liksom. Men nu har vi lärt oss av det i alla fall. Svarar jag på din fråga? Ja, Melvin. Tack. Var inte rädda. Yes, men då avrundar jag nog här om ingen har något mer. Simon ser sugen ut. Jag tänkte, vi har ju lite grann hintats mycket om den här Nintendo Guy 12. Det känns lite som att vi måste få någon... Ja, Nintendo Guy 12. Closure på det här. Av någon anledning så satt Marcus och kollade igenom loading.se någon kväll. Och hittade en blogg från Nintendo Guy 12 som hade varit på GameX. Han skrev sina intryck av dagen, något i stil med det tråkigaste spelet för dagen var någonting Cobots eller något, där man var två robotar och det sämsta var att man samarbetade eller man behövde en vän, något sånt där. Och det var ju fantastiskt kul. Vi på hotellrummet på kvällen så kände att jag behövde göra någonting av det här, så jag postade i kommentarerna att nej, men ta tre nycklar till spelet till dina läsare eller dig eller whatever. Bemöta den här fantastiska kritiken. Och nästa morgon så svarar han, det var faktiskt rätt bra. Det kändes fantastiskt. Och det här att man behövde en vän som var så töntigt liksom. Ja, det är ju taskigt liksom. Människor, fy fan. Gör reklam för jävligt också. Ja, just det. Det måste jag ju säga. Givetvis ska ni göra spelhelgen. Det är Gotland Game Jam. I Mockup-studion. Börjar klockan 17 idag. Alla är välkomna. Det är typ inga regler. Gör vad fan som helst. Följ temat typ. Vi kommer ha anarkikiosk och sånt. Sånt man har på Game Jams. En fantastisk trofé. Priset man vinner. Och på söndag klockan 12 är det presentationer. Så kom förbi och... titta i alla fall om ni inte kommer, vilket ni givetvis ska göra ändå. Men för det som inte kommer, presentation och rustning och så vidare. Yes. Tack.